Då är vi dags. Närmar sig. Det är avgörande. Jag har som sagt tidigare inte avundats juryns uppgift. Förstått har varit väldigt hjärt, väldigt tufft, hårt. Och för att komma med resultaten så har vi juryns ordförande, Rickard Odén från Billerud Forsnäs. Välkommen upp. Och du introducerar er att dela resultat. Det är väldigt spännande. Ja, vi har haft en i juryn, alltså, vi har haft en lång dag, men jag vet att ni, alla som har kämpat med det här under längre med oss. Ni har gjort ett jättestort och bra jobb allihopa. Och tack till er lärare och ni som har supportat dem under den här tiden. De har jobbat med det. När vi kom hit i juryn i morse så hade vi en rolig dag framför oss. En riktigt rolig dag att titta igenom den höga nivån jag åstadkommit här. Och det var i det här jobbet vi har gjort idag i juryn som vi haft diskussioner. Vi har skrattat. Vi har funderat hur ni har tänkt. Och kanske inte alltid kommit fram till samma svar som ni har gjort. Ni har gjort bra presentationer här idag. Ni har förklarat kanske en del saker vi inte helt förstod. Jag har varit juryns ordförande och till min hjälp det har jag haft Anna Falkensjö från Billerud Korsnäs, André Hindersson från designkontoret Silver, Sandra Planeta från Planeta Design, Erik Näf, The Absolute Company, Maria Alvik, Oriflame och Thomas Bengtsson från Eson Pack. Det är en blandning av designers och de från industrin och vi som arrangör. Och i det här arbetet vi gjorde nu så hade vi ett antal pristagare, fyra nämligen, att utse. Vi var klara 2:30 idag. Då började ni här med. Vi kom ner sist av alla. Vi kunde inte riktigt göra som jag hade tänkt, så vi fick lägga till ett hederspris. Och juryns hederspris, nu ska jag se om jag får berätta och läsa på här, är ett kreativt, genomarbetat, glädjefullt koncept som lyfter upp innehållet och bjuder in till gemenskap kring. Och hederspriset går till Fika! Välkommen upp på scenen! Lenny Bejersson, Kajsa Berggren, Ellen Ask, Anna Lindholm från Akademi. Vi går över till de ordinarie pristagarna i PIDA och The Best Level of Innovation PIDA Sverige 2013 ska vi tala om. Och juryns motivering lyder: en klarsynt insikt på ett befintligt problem ledde till en flexibel lösning som är lekfull och funktionell och säker öppning som ger minimum av spill. Vinnare är Gracias.
på den. Jo, hej. Tack så jättemycket för att vi fick komma hit idag. Vi blev väldigt förvånade över att vi ens gick till final. Men som det utvecklades så... Ja, vi har haft det väldigt roligt tillsammans med barnen också som är intervjuade. Ja, så tack så mycket. Då byter vi till Best Level of Shelf Impact för Pida Sverige 2013. Och juryns motivering lyder en väl fel av mig. Vet jag, förut tur där. Jag känner mig helt galet där. Men det här är en galen idé med ett skärmigt, lekfullt uttryck i hyllan. Den tilltalar alla, barn, vuxna och jury. Och vinnare är... Där var det, Nils, grattis! Och Hillary, grattis igen! Vi fortsätter i prisutdelningen med Best User Friendliness. Oj, det var ett svårt ord. Pida Sverige 2013. Och juryns motivering lyder: i en väl avgränsad situation och ett specifikt behov som denna förpackning löser med sin enkelhet vid serveringstillfället för konsument och den som serverar. Vinnare är... mina lärare och alla som kom hit och lyssnade. Min flickvän också. Då är vi framme. Vinnare i alla kategorier Pida Sverige 2013. Och vinnarna vinner inte bara ära. De vinner också detta. Barcelona ska fylla in. De vinner en resa till Barcelona. Det är rätt bra att veta. De är inte schysst annars. Det kan vara fotbollslaget. De är värda en hel del. Ett litet läppstift. Eller vad man säger. Ja. Juryns motivering för alla kategoriers vinnare. Den möter upp briefen
på alla punkter. Det är en funktionell förpackning som kommer stå ut i hyllan i hela sin kategori. Den pryder sin plats i köket och förhöjer användningstillfället med ett god måttfullhet. Det hållbara tänket håller måtten rakt ner i grytan. Och vinnaren är... Triade! Ni får ta en fri rundtur på Fotografiska. Ses nästa år. Tack för idag.